Perfekt. Kommt till Berlin. Jo, men han han har aldrig gjort på mig, men hon har gjort på mig. Fick du fylla i där, eller? Om det där. Jag fick säga. Sa det. Men du fick fylla man inte i. Nej. Men sa han någonting om det? Nej. Då går vi.